mindre bitar i så folk bara kan ta med tandpetare. Okej. Okay. För de flesta får ju inte ner ett halvt ägg. Okay. Det går på allihop. Jo, usch vad äckligt det luktar. Åh, fy fan. Fy fan vad äckligt. Och den slämmen som är också. Är det en nervös man jag ser i bild här nu? Jag är faktiskt nervös. Alltså så här nervös har jag inte varit för länge. Faktiskt. Hur kommer det sig? Det beror på att vi är i Malmö här på Disgusting Food Museum. Det är helt enkelt ett museum där man serverar mat som finns runt om i världen som är väldigt ovanlig för oss som bor här i Sverige. Och det här är ju våra liksom entrébiljetter. Det är okay. Två stycken spypåsar. Okej, okay. Är det liksom portalen in till den här, vad ska man säga, upplevelsen kanske? Ja, precis. Och det finns en anledning till att det är spypåsar, va? Det kan liksom finnas vissa reflexer som aktiveras innanför de här dörrarna här. Okej, okay, ska vi gå in och ta ett kik här nu då? Det var... Ja, får göra det. Jag känner ju direkt här en doft. Som tränger sig på eller? Ja, så att jag är skitnervös. Hur mår du, Adam? Jag är skitnervös också. Okej, men nu, vad hugger jag in egentligen? Det är Andreas som är ägare till det här. Precis. Ska man kanske kan inte kalla det kaféet, men... Nej, precis. Ett museum av världens äckligaste mat. Men du sa det att det är inte äcklig mat egentligen. Nej, det är alltså subjektivt äckligt om man inte är uppväxt med det. Ja. Växer man upp med den här maten så är vad som helst mat. Ja. Det är precis som det som är mest utspottat i museet, det är saltlakelsen. Det är liksom, vi har väldigt många turister, ja, och de klarar inte av det. Alltså djungelbråd, det är hemskt om man inte är uppväxt. Åh jävlar. Vi har ju också, som du ser Adam, om du kanske får lite fokus på mentalen där bakom. Uh-huh. 5 days since last vomit. Yes. Ja. Det ska inte stå zero efter vi har varit här. Det är min plan i alla fall. Det enda jag är ute efter idag. Ska vi köra? Då kör vi. Jag är lite orolig nu, Anton. Varför då? Nej, jag såg den här skålbangen och det kröp lite i magen på mig. Det kanske gör det efter du har fått ner dem också. Jag luktar ännu värre här på baksidan. Ja, men det är osten. Osten? Oh ja. Ja, men ost är väl lugnt i och för sig. Den kan lukta hur fan illa. Jag vågar inte säga ingenting. Säg. Jag kan säga nu, ju närmare den här inspelningen vi har kommit nu, det vändes, börjar ju liksom vrida sig i magen redan här. Ja, jag trodde det var hunger, men det var det inte. Nej, det var det inte. Okej. Okej, du har liksom dukat upp en liten buffé här för oss. Ett julbord kan man säga. Och postbord är det, det är ägg. Det är äggtema lite. Och då är detta är sånt man kan göra när man kommer hit. Precis. Sen har vi ju lite mindre portioner i vanliga fall, men vi bjuder upp lite extra för er. Ja, vad trevligt. Jaha, okej. Okay. Förklara då, vad är det vi ska börja med? Jag tänker vi börjar med insekter. Ja, okej. Okay. Jag tänker om vi börjar med syrsorna här. De smakar inte så där speciellt mycket. Nej. Du ska vara med oss på resan här och ta en också. Det är klart jag gör. Okej. Okay. Det enda jag inte kan äta det är fisk eftersom jag läges möter, men allt annat kan jag äta med. Det är alltså ungefär 2 miljarder människor runt om i världen som äter insekter regelbundet. Mm. Så det är liksom big okay. business. Är det den eller? Precis. Ja. Mm. Nej. Lite bröd. Mm. Alltså hade man inte vetat vad det var så hade jag trott att det var en brödsmula jag fick. Mm. Det är hög proteinhalt här. Det är 50-70% protein. Ja, det är bra. Väldigt bra. Ja, man fick en vinge alltså. Okej, det var syrsan. Sen har vi silkesmaskspuppor. De smakar lite rostad valnöt nästan. Dessa? Mm. Alltså jag vill inte titta på dem. Alltså, jag är ju äckelmagen som det är. Är du? Ja. Det var inte god, tyckte jag. Nej. Så det är mer att det är torrt som är problemet, inte att det smakar illa. Ja. Det smakar inte äckligt. Nej, det är inte smakar äckligt. Inte mycket alls. Det gör det inte. Sen har vi mina favoriter. Seagull worms. Okej. Okay. De är huvudet där. De här är lite, de är inte riktigt lika torra. Det är lite mer smak i dem. Lite nötigt, lite jerky, lite åt det hållet. Huvudet är lite crunchy, men det är ganska gott. Är det? Det ser så jävla äckligt ut alltså. Mm. Fy fan alltså. Jag äter oss mellan 5 och 10 varje dag, bara för att visa folk att det inte är någon fara. Jag tycker de är supergoda. De var inte väldigt goda. Wow. Jag bara, visst. Mm. Det är inte alla som gillar dem, det ska jag säga. Jag är livrädd för den här ekoxen som ligger här. Ja, jag har en rhino beetle. Men ät inte upp den här biten, för det kan stickas lite. Utan håll dem i dem. Okej, vi är på gång här nu. Men... Ja, oja. Nu går vi vidare. Vi går väldigt fort fram här tycker jag. Ja. Jag hinner liksom inte ens landa i vad precis har tappat in i munnen. Den här är, alltså själva skölden här, den är ganska hård. Mm. Så man får tugga rätt mycket för att få ner den. Mm. Det måste man. Okay. Men den smakar inte heller så mycket, det är mest bara torrt inuti. Hur har man gjort för att få fram den här liksom? Har ni rostat dem? De är bara så torkade, alltså frystorkade i de flesta fall. Vissa av dem är friterade, rostade.
Men de är ju liksom gjorda för mänsklig konsumtion. De är ju specifikt gjorda för det. Det är inget man hittat ut i skogen bara? Det är det inte. Utan det man gör är att sista veckan eller så av deras liv så äter de en väldigt kontrollerad diet. Alltså de är kontrollerad diet hela livet. Mm. Men sista veckan så tömmer man tarmarna på dem. Ger dem lite gröt, liksom sånt som inte smakar så mycket. Jaha, man gör det? Och, precis. Och sista dagarna så ger man dem ingenting så att de tömmer hela tarmsystemet. Okej, här är då en... Där är den skalbaggen. Och då tar vi bara bitar av en tapp. Ja, vi tar, försöker ta runt här strax bakom huvudet. Ja. Kan man inte bita vad man vill? Jo, men det kan du göra. Men okay. Hur känner du då? Nej, du verkar vara, du står ju och stampar lite nervöst här, men du är liksom, ja, men du vill inte visa upp någonting. Men den smakar inte äckligt den här? Nej, den var stor och lite svår att tugga. Okej. Okay. Jag vågar inte röra. Det smakar som en brasa nästan. Tycker du inte det? Men den är inte äcklig. Nej, jag bet ju bara av röven på den. Funkar? Det funkar bra. Inte... Ja, ja, här. Ja, du hittade... Det var plomb. Mm. Det satt fast. Skalbajsplomb. Så kommer vi till påskdelen här. Nu är det påskbuffé på gång här. Frågan är vi ska börja liksom enkelt med bara ett vanligt hårdkokt ägg med lite kaviar på. Måsa ner det här jävla. Okej, det här, det är inget lurt med den här. Den är det inget lurt med. Det är ett ägg med kaviar. Mm. Så, men är denna, är den till för att benchmarka våra smaker nu innan? Precis. Så vi vet vad vi... Har att jobba med sen. Okej. Ja. Ja, det är ju ett ägg. Mm. Sen tänker vi kanske ska gå över till den närmaste kusinen här som är äggstockar från en höna. Oh. Så det här är alltså äggen innan de kommer ut. Då har du alltså, du ser här, det här är de små äggen. De börjar som små äggulor, sen växer de sig större och större till den här storleken. Ja. Sen formas skalet och äggvitan och sen kläcker de ägget. Okej, okay, så detta är egentligen... Det är bara en äggula. Det är en äggula. Det är bara en äggula. Okej. Okay. Bara att det är ägg, alltså direkt från äggstocken. Okej, mm. Okej. Okay. Kolla här, den här är ju sån där, ser ni det bild där? Den har ju förgrening. Ja, så jag gör. Ta skeden och bara ta lite. Så. Det är så här det ser ut egentligen. Precis. Det är så här livet. Ägg, det är så livet är liksom. Fast du vet, tycker jag allting är gott här. Så om jag frågar, är detta otäckt? Ja, nej. Men hur mycket av det såna här prylar äter du privat per dag liksom? Jag äter ganska mycket. Ja, det gör du. Vi kan få lite root beer också. Okej, okay, är detta en... Är luren här också eller? Nej, det är bara root beer. Den här har du inte jävlas med. Nej. Ägg. Vad hade man gjort med den här för? Det är bara kokt. Alltså äggstock som man skär ut när man slaktar hönan. Och sen så bara har vi kokt dem. Mm. Och det är ett ganska stor del av Asien. Men, ja. Det är torrt. Det är torrt. Jag bara får fysiskt. Den smakar typ lite sockerkaka. Lite grann tycker jag. Tycker du inte det? Bakverk. Nej. Sen kanske vi ska ta det saltade ägget. Vad tror ni om det? Ja visst. Det är liksom, varför inte? I saltlag som man tillagar det. Okej. Okay. Men det ser ut att vara... Mögligt. Ja. Nej men det ska se ut så. Ska se ut så? Ja precis. Det är inte kokt utan det är tillagat i en väldigt stark saltlag. Vilket, jag vill visa upp också. Ja men gärna. För... Här är ju då det här saltade ägget. Amen. Det ser lite, alltså det är ju fått en annan kulör på. Ja, verkligen. Det är mer grått. Tar du hela eller halva? Vad tycker du? Ja, börja med halva. Skål. Mm, det är fan tänkt. Mm. Vad äter man detta någonstans då? Det äter man i Sydostasien, Filippinerna bland annat. Du, den här var värst hittills tycker du. Mm. Gillar du inte smaken eller? Ja, vanlig ägg, mycket kan jag känna. Oh, det är liksom... Mm. Det växer. Det växer, ja. Så att det här är lite lurt då. Då har vi kinesiska ägg. Det är ankägg. Century eggs. Ja, detta är de 1000-åriga äggen. Precis, de är bara 3 månader. Man lägger in dem i aska, lera, osläckt kalk och salt. Och så bakar man in det i risaktar och låter dem ligga i 3 månader. Alltså, ser det ut då? Det är en väldigt... Jag tycker det är en häftig färg på den. Ja. Den ser ut som en inlagd så här gelé. Godis, liksom. Och tittar ni på baksidan på den så är det lite snöflingmönster nästan på vissa ställen. Men hur, vad kan vi räkna med för smak? Alltså den smakar egentligen inte så mycket. De flesta som smakar den säger att den smakar nästan mindre än ett vanligt ägg. Alltså vitan är ju liksom lite geléaktig. Den är ganska så liksom, lite jellyaktig. Smakar inte så mycket. Nej. Gulan smakar lite mer. Det beror på lite, den här är hyfsat krämig och mjuk. Ju krämigare den är, desto konstigare är den kan man säga. Alltså det är mer konsistensen i munnen som kan vara lite konstig. Men lukta på den. Den luktar ju något, lite ammoniak nästan. Mm.
Alltså ammoniaklukten finns i ganska många saker. Ja, okay. Det kunde man ha anat. Men varför gör man så här då? Ja, det är tradition. Det var ett sätt att bevara äggen. Liksom när du har väldigt många ägg och det fanns inte kyl och frys. Okay. Så ville man bevara det så länge som möjligt för liksom dåliga tider. Och varför har de då tusenåriga äggnamnet på sig? För att det ser ut som det är tusenåriga gammalt. Okay. För att faktiskt är det. Jag funderar på att sänka den här. Jag gör det. Hela. Den är spyhink. Det är bara att köra. Nej. Smakar ägg. Gulan, eller det är inte gula längre, det är ju den svarta. Gröna. Den var väldigt krämig. Ja, det är den som smakar mest. Vitan smakar nästan ingenting. Utan det är gulan som ger smaken och krämigheten. För fan. Alltså. Det är äggen som sänker den idag. Vi får se vad ni tycker om nästa ägg sen då. Det väntar vi med tills ni är klara. Ja, tack. De här skålarna är lite mindre bitar så folk bara kan ta med tandpetare. Okej. Okay. De flesta får ju inte ner ett halvt ägg. Det ingår på allihop. Jag tror att den här skylten som vi ser i den kameran här, den är liksom i riskzonen att den kommer suddas ut idag. Jag ser att det kanske är lite risk. Vart, vilken station är det folk liksom fallerar på då? Det är huvudsakligen surströmming. Då har vi kommit fram till sista ägget. Mm. Okay. Och det här är balut med ankfoster i. Aj, fy fan! Nu har du ju haft tur här, för du har fått den som är lite mindre. Det här ankfostret är bara typ 7 dagar, så det här fostret är lite litet. Det här är ju fostret lite större, det är runt 20 dagar. Ja. Okay. Vi kan väl kläcka upp det, får vi se hur vi tar oss vidare. Ja. Så det man gör här är att man börjar med att kläcka toppen. Mm. Och sen så gör man ett litet hål i säcken där så att du får den här såsen som ligger i. Ta lite salt och strö i och så dricker man såsen först. Och sen så äter man sig igenom. Den längst ner i botten här så finns vitan som är lite som en sten. Så öppnar man den från fel håll så går det i princip att komma igenom den. Och sen så någonstans här på sidan så lär ankungen ligga. Den här skulle jag tro den är en centimeter ungefär. Och i det här ägget kan den nog vara 3-4 centimeter. Vi får se om det har hunnit få fjädrar, om näbben och hur det börjar liksom bli fast eller inte. Men det här sa du att du spydde av? Ja, det är den där jag kräkte. Du säger att folk inte spyr denna, de bara sänker den. Ja, nej, men det här serverar vi då. Och då äter ju folk ganska alltså, lite grann. Så det, ni behöver inte känna att ni måste äta hela. Nej, det är mycket ni vill äta. Det kan du räkna med. Vad foster svälj för mig. Jag ber om ursäkt om vi inte är så här jätte... trevliga mot kameran idag. Men... Nej. Och så är en säck här. Precis. Det finns lite säck, den säcken där ska du försöka ta lite hål på så att... Vart sa vi att vi... Okej, här är det ju vatten i, vet du. Precis. Men det kan man... Vänta, jag måste göra det. Jag måste göra det samtidigt. Ta lite salt i och sen så bara drick direkt på skalet. Och det här äter man på Filippinerna. Då heter det balut. Man kan äta det i Vietnam. Då heter det hotitlon. Och de gillar ofta lite mer så runt 20-25 dagar. Och då är det ganska så rejält utvecklat. Okej, hur långt det tar innan den kläcks på riktigt? Det är runt 30 någonting. Okej, då är det 25 dagar. Då är det ju fast klar. Och det värsta där är ju att när de är över, eller om det är 35-40 dagar, det är någonstans där. Men grejen är att när de kommer en bra bit över halva tiden, då har liksom nervsystemet börjat utvecklas. Så de kan ju börja känna smärta. Och man kokar ju dem levande. Mm. Så att om man kokar dem under, liksom, innan say, 17 dagar eller så känner de ju smärta. Men kokar man dem efter det, då har de hunnit utveckla nervsystemet. Men detta är då ingen, de har inte känt någon smärta här? Den där och inte den där. Okej. Okay. Ja, det känns lite grymt. Det är lite grymt, men samtidigt finns det väldigt mycket grymhet i hela vår köttindustri. Så, ja, så alltså, är det ju, verkligen. Vi har den här dubbelmoralen att det som vi är vana vid är ju exakt. Helt okej. Men så fort exakt. Det är någonting som vi inte är vana vid, då är det hemskt. Så är det. Samtidigt som vi inte inser hur hemska vi själva är. Liksom. Exakt. Ja. Nej, men så är det ju. Så att det här är ju en... Det är ju så här man äter det ute i liksom världen. Oh ja. De kanske tycker det är skitbrutalt att äta, sitta och bryta i kräfter. Precis. Å andra sidan. Precis. Det här äter man ofta i mörkret för man vill inte se vad det är man äter. Nej, till och med de gör det där borta. Absolut. Och som sagt, det intressanta är ju att
Man får se det utifrån, allt är normalt någonstans. Allting här är en delikatess. Allting här är någonting som folk äter dagligen. Mm. Ja. Och ser man utifrån det perspektivet med de glasögonen så är det lättare att få i sig den. Kommer du ha problem att även ta den här lilla shotten? Va? Jag kommer ha problem med allt. Jag tror du, klart jag har problem med det. Men det här vattnet som är, eller den här som vi tar första. Det är fostervattnet. Ja, det är fostervattnet. Mm. Man känner sig lite brutal. Ja. När man säger bara att drick fostervattnet nu. Men vad smakar, vad har vi? Det märker du. Alltså, soppan smakar inte så mycket. Det smakar mest saltet och det smakar inte mycket alls. Sen själva äggulan tycker jag faktiskt är nästan som en godare vanlig äggul. Jag tycker det är väldigt gott faktiskt. Sen själva fågeln, det är lite kycklingsoppa lite åt det hållet. Jag gillar inte ens kycklingsoppa. Det är varm också. Ja, jag har kokat den lite. Vänt på den. Varm och god. Ja. Sen blir det lite extra. Varm och god, hörde du det? Man brukar, folk på Filippinerna så går gatuförsäljarna runt med en metallhink med varm sand i. Så de håller dem varma när de går runt och säljer dem. Så detta är liksom street food snack? Skitsamma, nu kör vi. Jag orkar inte. Skål! Det smakar bara ägg. Brunt ägg, eller? Men den här fågeln kommer jag nog, jag kommer stanna där. Försök ta en liten bit av typ huvudet eller något. Du är sjuk. Du är ju sjuk i huvudet. Man skapar inte sånt här museum utan att vara lite... Nej! Men detta tycker inte jag verkar... Åh jävlar, vad jag är så nervös, jag spiller. Ingen fara alltså. Här kommer jag och spiller ut det här ankfostret. Men det är så skum... Lukt. Det är liksom blodådre på det här ägggulan. Men det här är gulan här uppe då? Ja, det där är ingen fara. Men gula kan inte vara med den gula liksom. Nej, det där är ingen fara. Det var en anka, sa du? Det där är ett hönsägg, det där är ett ankägg. Lite salt? Ja, för fan. Den ser lite otäckt ut på den sidan. Har du peppar och tabasco? Jag smakar ju fortfarande ägggulan. Mm. Det smakar inte så gott ägg. Det smakar som ett ägg som har kokts länge. Ja, det är bara min. Mm. De är kokta i ungefär 45 minuter. Ja, det är bra. Är det där är foster? Det ser ut att vara lite foster där. Ska vi ta och byta servetterna om du bara lyfter upp lite? För där är ju då den här rackan. Där precis, där har du lite fjädrar. Okej. Okay. Du kommer ta ett huvud. Vad är det? Huvud. Är det huvudet? Där så typ öga om du tittar. Sen nej. Jag funderar på lite varför gör vi det här då? Tänk inte på vad det är bara. Oh. Men den smakade typ likadant som gulan. Det var inte så stor skillnad på... Det är samma sak här, det är mentalt. Jag kommer inte köpa med mig ett gäng. Nej. Sådär. Jag kommer inte köpa med mig 12-pack. Ja, det är bara mest... Jag är bara rädd för den, så jävla rädd för den innan. Mm. Men när jag väl får in den i munnen så känner smaken. Jag kan ju smaka så kyckligt på sin sak. Jag tackar så mycket för ägget. Ja. Kommer vi till osten nu då? Så ska vi se, vad har vi tre ostar här? Mm. Ja. Och lite bröd. Ja. Här har vi först Stinking Bishop. Ja. Det är en brittisk kittost som man tvättar ytan, som ni ser. Ytan här är väldigt liksom randig och det är en mögeltillväxt på ytan. Shitost. Precis, shitost eller en washed rind. Så det är bara att ta en bit bröd och... Men, precis. Så varför kallar man den shitost då? Är det för att den luktar så förbannat? Nej, alltså det är ett shit som är runt om. Aha, så när man ser den stor så är den liksom... Det ser ut som en stor tårta. Den kommer i en sån stor, rund, jättestor grej. Ja, den är inte billig den här då? Nej. Den kostar 1500 kilo eller något sånt. Många tycker att lukten är värst. Framförallt, det är kanten som luktar. Själva osten luktar i princip ingenting, utan det är kanten som luktar. Ja, men det är den som har stått och luktat här. Ja, den är god. Vilken fara? Den ska god. Unken smak. Nej. Gammalt smakar. Jag är så glad att äggen är borta. Nästa osten i mitten här, det är en dansk dambo-ost som är lagrad i 3,5 år. Tänk också till den här, kan ni få en liten ny dryck, ni kan få lite surkålsljus. Men den här är bara... Men vad har du för status på dig då? Hur känner du... Jag är så lycklig så att den här äggen är borta. Hur känner du i kroppen? Känner du är du ren i kroppen? Nej, men jag är som en avfallskvarn. Du är det då? Som vanligt. För dig då?
Nej, men det känns väl helt okej. Okay. Men jag känner att jag har liksom ansträngt mig på ett eller annat. Så ja, jag, lite jag känner att jag kommer vara trött på vägen hem. Okej. Okay. Smakrik. Väldigt smakrik. Oh, jävlar. Oh, jävlar. Det är mycket smak. Men det är ost liksom. Men smakar unket för fan. Ja, det är en ost som smakar väldigt mycket redan. Den är intensiv. Ja, intensiv. Kan du skölja ner med surkålen? Nej. Okay. Ja. Nej. Den kommer inte finnas på mitt julbord. Det kommer inte. Nej. Jag tycker om den väldigt mycket. Du käkar sådana här ost. Jag äter den jättegärna. Men du ett nej, men den är okej. Okay. Äter du sådana här ost hemma typ på helgen? Mm. Då kör jag, men jag tar fram den här treåriga. Ja, jag älskar den. Så vad tror ni att det här kan vara för någonting? Det kan vara vad som helst. Jag skulle, hade du inte sagt att det var ostbrickan så hade jag sagt att det var en testikel. Nej. Det är en mage. Det här är Zucallo, det är en ost från Sardinien. När man tar en getkilling och låter den dia från sin mamma. Sen slaktar man den direkt efter. Skär ut magen och med den fortfarande osmälta mjölken i. Knyter ihop den, hänger upp den och så blir det ost inuti magsäcken. Så det vi ser här, det är alltså magsäck. Okej. Okay. Det är ju ost där i Anton. Det är ju inte liksom... Nej. Det är ju bara ost. Mm, det bara råkar ha legat i magen. Det råkar bara hamna där eller? Ja. Jag tar en... En rejäl. Ja, jag tar en rejäl bit här. Det luktar mycket. Den luktar inte så illa tycker jag egentligen. Det luktar mycket men inte så. Hur kollar man på den här liksom? Om ni tänker efter, vanlig ost gör man ju med löpe som är enzymer från kalvmagen. Så att egentligen är det ingen större skillnad. Det är bara att här har man inte tagit ut enzymet från magen utan gör osten direkt i magen. Ja, vi tar en smak då. Det får vi göra. Mm. Den blir lite syrlig. Vad säger man? Vad är det för smak som är? Frän. Frän, ja. Mm, precis. Alltså det är ju lite... magsura smak, det är det. Ja. Så kommer ju en eftersmak efter ja, också. Ja, jävlar, jävlar. Det är eftersmaken som jag tycker är problemet med. Ja, problemet. Jag tror du skulle säga att det var det som är det bra med den. Nej, jag gillar inte eftersmaken. Nej, nej jävlar, den sätts som det är batterisyra i munnen. Mm. Eftersmaken var unken. Mm, jävlar. Eftersmaken som är den är ja, den. Jäklar vad den, det känns som den fräter i min... Den är frosten. Det är den första delen. Sen, vad tror ni att om vi tar lite lammhjärta innan vi går vidare mot sticklarna? Ja, visst. Varför inte? Det här tror jag är bra smak på. Det är rått. Det är väl rått, eller? Nej, kokt. Det är kokt. Det är kokt en timme. Men jag har ätit, jag har rökt renhjärta, Anton. Ja, det är du. Så att jag är ju liksom hemma. Det är ju min hemmaplan detta, skulle man kunna säga. Men det är inte min hemmaplan. Nej, det är det inte. Och vart äter man detta någonstans? Mellanöstern, topp allt. Okej. Okay. Här är då lite... Har du kokat en timme då? Mm. Det här lammhjärtat. Jag känner ju att den här osten är kvar i min mun. Ja, det är den. Det finns ingen munskölj i världen som kan få rent den. Men... Nej. Vad är det för sås runt då? Det är en rödbins- och gräddsås. Jaha. Okay, du... Jag tror att det hade liksom utsöndrats. Den här konsistensen känner jag igen. Det är ju som en köttbit liksom. Jag tycker det är helt okej. Det är liksom lever lite. Mm. Smakar som en köttbit liksom. Mm. Det är inte äcklig smak på det. Nej. Alltså den smakar som en gryta som jag gjorde hemma med fläsk liksom. Mm. Eller hur? Ja. Det är exakt ingen, det är ingen farlig smak alltså. Nej, verkligen inte. Har du smakat surkonsaften? Nej. Ska vi göra det? Ja. Mm. Vad tror du, ska vi ta och göra lite testiklar? Oh, tillreda dem lite. Ha. Ja, hemskt gärna. Vad är detta för, vad sa du att det var för djur? Lamm. Det var rejäla testiklar. Ja, det här, de är ganska små. Men de luktar illa också. De här är väldigt intressanta. Vi serverar de här lite då och då på helgen. Okej. Okay. Och folk brukar tycka att de är väldigt goda. Men det är bara onsdag idag ju. Precis, vi kör speciala för er. Det är extra öppet idag. Men det är så här, vi ser ut där nere också. Precis. Du har en sån. Så det är inget inte så stor. Nej. Låt mig arbeta det här. Du ska få på handsken först. Gummihandsken nu när jag ska hantera testiklarna. Jag är inte van med de här som du är. Ja, de åkte på fort. Vi börjar med sädesledaren här. Kan vi börja med att okej. Okay. Det skvätter inte ut saker där. Nej, det gör jag. Så jag står på behörigt avstånd. Ja, men det... Det här segret som en bläckfisk. Oh, vilken... Men det går ju fan... Det är lite svenskt i. Ja, men det är det. Mm. Ska han se ut så i eller? Ja, men det var. Det är perfekt. Det var perfekt. Det är nästan att jag har gjort det här förr. Man ser. Nej, fy fan. Den här kulliknande delen kan vi ta och skära bort också. Se, har de fler insikt? Ja, jag försöker det. Ja, okej. Okay. Snitt så. Precis. Inte från andra håll, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll. Adam, hur kom vi hit? Han mejlade oss. Okej, okay, så.
Sen är det bara att in med ett finger bakom här så du får liksom fäste bakom köttet liksom. Det ser ut som du inte har gjort det här förr, Allan. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag får säga att det är första gången jag står och gräver i en sån här test. I någon annans. Ja. Hur får man en idé att starta en sån här museum egentligen? Alltså det finns ju två tankar bakom. Det ena är att folk behöver tänka efter lite mer kring sin proteinintag. Okay. Man behöver titta på insekter, labbodlat kött, sånt som kan verka äckligt vid första anblicken. Men som är en av lösningarna på liksom, den massiva mängden kött vi äter. Men jag vill ju gärna använda hela djuret så mycket som möjligt. Så jag köper ofta de bitarna som andra inte köper. Grisknorr, hjärta, tunga. Ja. Jo, men det är sant. Alltså, har du väl... Har man sagt att djuret så... Så ska det användas, det är klart. Precis. Här har vi då hjärnan, ska vi säga. Nej, tyvärr. Är det mannens hjärna vi håller i? Det är mannens hjärna. Mm. Det här är inte huvudet vi ska tänka, utan det är mer liksom en snitt. Man bjuder på gästerna innan de kommer. Precis. Innan de kommer. Men vi kan säga att den där vomit-skylten där, ja. Den är liksom obesegrad alltså. Jag var ju nära på att sätta den till nolla. Ja, det var du. Jag var sjukt nära. Ja. Men det blev inte så? Nej. Är det är goda nyheter inte då. Inte än. Ja, fast det här tror jag att du... Ja, men det är ju haj och skit. Ja, men det har vi... Va? Oh, du får på det så jäkla fort du. Ja, men det, jag har ju små händer lite. Ja. Det är bra, vet du, när man ska in och gräva i testiklarna. Jajamän. Om du dumpar ner dem dit så kan du nästan ta upp dem med gaffeln. Eller jag kan ta upp dem med gaffeln och dumpa vidare. Ah, okej. Okay. Nu ser det ut som en chicken nugget, eller hur? Det gör det. Men det smakar som en chicken nugget. Jag tycker det är godare. Får jag fråga varför du får tag i det här? Det har jag ju ett jäkla massa jobb att ta på allting. Just de här lammtestiklarna är relativt lätta. Det går väl till slakteri egentligen? Ja, lammtestiklarna var det bara att köpa på Alfogås i Helsingborg. Så där säljer de per kilo, så jag bara det är 2 kilo testiklar och sen är det bara klart. Ja. Och de bara, ja visst. Ja, ja absolut, ja, men de har det ute i disken. Så de var lockvarorna eller? De står i kassan. När vi skulle köpa penisarna så var det lite svårare. Det var det? Ja, vi beställde dem från slakteri. Vi sa att vi skulle ha ungefär 20 penisar. Och vi hade inte riktigt koll eller tagit hur stort det skulle vara. Eller vilken ras. Jo, det hade vi koll på. Skitsamma. Vad det är. Men däremot, de kommer alltså med penismuskeln som är så stor. Okay. Så att när jag kom dit så hade de 85 kilo testiklar och penisar. Och då, det var så stort så att vi var tvungna att köpa en ny frys för att ta. Okej. Ja, det luktar ju lite... Vad ska man säga? Det luktar ju snabbmatsrestaurang här borta vid frityren. Är det? Mm. Ja, men det är ju lite så. Jag tror ju att det är nog bättre energivärde de här än det du får ofta på snabbmaten. Ja, det tror jag. Känner inte du blir död inombords? Jo, lite. Jag känner mig lite så död. Det är lite testikeldags då. Åh, oh, trevligt. Det här är en Carolina Reaper sauce, ungefär 1,5 miljon skovor. Ja. Det är bara hugga in. Hur känner du nu inför den här testiken? Jag har lagt av. Du? Låt fan lite. Ja, jag med. En sås. Ja, tack. Hej. Är den rätt god den då? Ja. Mm. Vilken konsistens det var. Mm. Den var inte... Jag hade tänkt chicken nugget när du sa det. Mm. Men den är... Den liksom... Det är lite mjukhet i också. Jag tycker de är supergoda. Är det nu den här ruttna även? Ja, jag tänker lite hajen. Det här hajen har jag fruktat. Har du det? Det är ju den här som du serverar nu. Det är isländska va? Ja. Men förklara då, hur får man fram den här jäveln? Jag har hört rykten då, att man gräver ner fanskapet. Det är grönlandshaj. Grönlandshaj kan leva tills den är 400 år. Ja. Och den börjar para sig först när den är 80. På grund av det så är det bara bifångst. Man fiskar inte specifikt efter den här. Nej, utan när man råkar få upp den så använder man den. Men det är bara bifångst. Okej, så man får, den är fridlyst? Den är inte fridlyst, men man har valt att göra så. Så frivilligt. Att fiskarna gör så för att det inte ska gå till att det är ett lagkrav. Så väljer de att göra det. För att annars skulle det förr eller senare bli så att de inte får fiskarna längre. Okay. Så därför gör de så av bevarande skäl så att säga. Okay. Men sen är det så att de kissar genom huden. Så att köttet är alltså fullt med urin. Hajen gör det? Precis, hajen gör det. Så okay. Att det är alltså giftigt om man inte fermenterar det. Så man gräver ner och fermenterar det under 3 månader. Det kan vara upp till ett halvår också, men ungefär 3 månader. Ja. Så att giftet i köttet försvinner. Alltså det blir ofarligt. Mm. Och sen hänger man upp det, torkar det och skärmar ner det i kuber.
Ja. Så lukten är ju ganska hemsk, men okay. smaken är inte lika hemsk. Den är ganska så färsk. Från frysen, så den har inte hunnit börja lukta så mycket som den kommer att börja göra om ett tag. Mm. Frätar den här sån? Ja, men det gör det. Det är där ammoniaken är. Liksom. Ja, exakt. Det är pisset då. Tack så mycket. Här är då den här lilla... Du fick en sån liten. Fick jag det? Vad trevligt. Okay. Hur uttalar du haj? Nej. Haukar. Eller hårkärring. Då säger vi väl... Skål och välkomna. Yes. Mm. Men fisk tycker inte är så farligt. Nej, men det är ju lukten som är det värsta det. Och sen i och med att den är så seg så får man tugga tag i den här panelen. Men den tycker jag var lugn. Då kör vi stinky tofu. Den smakar... Nej, men den är ju... Den smakar råfisk. Det är ingen här spelar någon roll, för det här är ju den här ett stinky tofu. Det är ju den som han har... Det är den som du har problem med. Den här har jag skrivit. Fan, vad stor bit. Vilken stor bit, vet du. Nej, usch. Vad är det här för någonting? Det är fermenterat efterbara. Alltså, det är ju inget äckligt egentligen. Det är till och med veganiskt. Ja, vad trevligt. Men det som du har problem med här, det är lukten då? Lukten och smaken. Ja, och konsistensen. Och det smakar och synen. Allting kombinerat är det väl lite som är. Jag fick det på handen här. Ta servetten här, så det kan droppa ganska mycket. Känner inte något på avstånd eller? Känner du lukt på avstånd? Ta lukta. Vågar du det? Jo. Oh. Usch, vad äckligt det luktar. Det luktar jätteäckligt. Om det luktar... Äckligt. Oh. Mm. Smakar den sån? Men det här är jag rädd för du sa att du... Jag tycker att den är hemsk, jag ska inte säga en skämt. Jag tycker att den är... Den är ju liksom helt grå. Ja, men... Varför kommer det sig att den är gröngrå? Det är ju en kontrollerad förruttnelseprocess som all fermentering. Det är ju liksom... Det är ju förruttnelse under vätska, vilket innebär att de bakterierna som kräver syre för att överleva, de kan inte förruttna. Vart äter man den någonstans? Taiwan framförallt. Och det finns en jäkla massa olika. Det här är alltså bevarad stinky tofu. Sen finns det även friterad. De luktar olika mycket och olika illa. Vi provar oss igenom ungefär 35 stycken olika sorter innan vi hittar den här som är liksom den äckligaste. Okay, du har jagat den äckligaste? Ja, ja. Okej, det var problemet. Det var det som var grejen. Okej, okay, kör vi. Mm. Oh, fy fan. Nej, det var inte så farligt. Faktiskt. Det var inte god. Nej, det kan man inte säga. Oh, fy fan, vad äckligt. Nej, jag tyckte inte den var... Det var helt okej ändå. Oh, jävlar. Den här rapen. Ja, den blir inte trevlig. Man kommer rapa den här. Fy fan, vad äckligt. Sen tänker jag lite efter. Vad är det? Det är rutt. Ja, du är frukt. Vänta, jag måste... Som ni har hört så har jag stängt av med... Gärna. Ja. Den här tycker jag är väldigt god. Alltså den smakar lite fruktigt och lök. Lite ugnsbakad gul lök. Okej. Okay. Så fruktigt som vissa känner bananer, mango, papaya, ananas. Och sen så... Men är inte känt för att den ska lukta så jävligt? Jo, precis. Men den här luktar ju... Nu tror jag att ni är ganska vana. Nu känner jag ingenting. Den luktar som... Den luktar ju ananas. Ja, precis. Lite rutten. Jag tycker den luktar gott. Ah, fy fan. Uff, vad äcklig den var. Den var så jävla äcklig alltså. Fy fan. Men den var verkligen rutten. Verkligen. Ja, den är otroligt rutten. Den var verkligen trevlig, eller? Nej. Nej, men den kändes verkligen som att det här är... Fy fan vad gammalt det är när du stoppar den. Absolut. Och det här slemmet som är också. Det är väldigt slemmigt. Men den här är väl ganska standard? Ja, den här är bara en god liten efterrätt här. Okej. Visa upp. Detta är då, är det sista smakprovet eller? Nej, sen vi ska ju ha lite surströmming där ute sen också. Ja, men det kommer ju. Precis. Och sen så ska ni få lite lakritsjävlar också. Ja. Okay. Det är mer konsistensen som vi har problem med. Och sen lukten. Sen finns det ju, det har varit någon som har kräkt av durian. Det är inte så många, men det är en eller två. Den är lite... Okej, men är det detta folk eller på YouTube? Alltså att de kör durian challenge och kräkt den här? Ja. Den är ju unken. Ja, det är patetiskt. Den är ganska... Unken, skulle jag säga. Det känns som det är löken som man inte är van vid en frukt. Ja, smakar lök. Ja, det är det som är. Det smakar lök. Det smakar blandning med ananas och lök. Mm. Precis. Sen har vi då lite lakritsjävlar. Och varför heter den lakritsjävlar? De är extremt salta. Men den här har man inte grävt ner och pissat på eller något? Nej, ingen urin alls. Detta är bara en godis. Uff, fiffan. Jag rapade. Men här kommer hjälpa, vet du. Det här hjälper. Men detta är bara en godis.
gott, trevlig, jättegod. Jag gillar lakrits. Men det här har då utländska besökare svårt för lakritsen? Bara, alltså djungelvrål. Något som jag inte kommer göra i eftermiddag är att dricka mer kolsyrat. För då kommer jag rapa upp allt. Precis, äckligt som här. Då kommer det på andra på vägen upp också. Men kanske du har bedövat det med lakritsen. Den kanske har lagt sig som ett lock först. Tror du det? Nej. Okej, ska vi ta en vandring då kanske? Ja, det ska vi verkligen göra. Som vi ser det så är det ju en gigantisk utställning här på vad jag antar är Disgusting Food då. Precis. Exakt. Ja, så att vi börjar väl där vi börjar. Vi börjar till vänster här. Det ser ut som en typ av hamster. Ja, det är marsvin. Marsvin. De har man ätit i Anderna i tusentals år. Långt, långt innan de blev husdjur. Men varför har den klänning? Det finns i Cusco så finns en matfestival, en marsvinsfestival, ja. Där man först klär upp dem och tävlar om vem som har det vackraste marsvinet, ja. Det tyngsta marsvinet, och sen äter man upp dem och vem som då hade det godaste marsvinet. Okej, okay, så vackraste, tyngsta och godaste. Precis. Men det här är, vi har många besökare från Peru som bara kommer och säger, varför har ni det här? Det här är ju helt normalt. Ja, de är lite sugna på bara. Ja, ja, ja. Oja, oja. De, det är därför de är inne i glas. Precis, precis. Vi måste skydda den mot peruanerna. Sen kommer vi till grodjusbaren här. Men man har alltså små titikaka-grodor som är utrotningshotade. Man har dem ofta i ett akvarium på disken. Och sen så bankar man huvudet i kanten på sitt stånd tills den dör. Kokar den eller lägger i den rå i en blender. Tillsammans med lite rötter, lite rotpulver, vaktelägg och pollen. Och sen så gör man det till en smoothie ungefär. Men den är utrotningshotad? Precis. Är det på grund av att de står och hänger i de här barna hela tiden? Inte bara där. Men okay. Det är väldigt bra mot väldigt mycket. Liksom nervösa besvär, impotens, allt möjligt. Men det där låter lite som elfenben är bra för allt möjligt, vilket inte stämmer överhuvudtaget. Nej, nej, nej. Så att det är lugnt. Det är ingenting som skulle klara några liksom, medicinska tester. Nej. Utan det är ju bara att folk tror på det. Och därför så äter de där och dricker det. Det här rekommenderar vi då att vi inte åker till Peru och äter, med tanke på att den är utrotningshotad. Definitivt. Definitivt. Ja. Så den låter vi vara. Den låter vi vara. Definitivt. Fy, men jag har ju dåliga nyheter, Anton. Jag gissar att jag rapade. Ja, jag låter missa. Är det den här tofun? Ja. Trevligt. Sen har vi myrägg som man äter i Mexiko. Ja. Det kallas för Mexikos kaviar. Man gräver upp hela myrbona och utvinner ungefär 70% av myrägen. Så länge man inte tar mer än 70% så kan de byggas upp igen och man kan fortsätta sköta dem och de kan fortsätta leva vidare. Tyvärr i och med att det är så dyrt så är det många som tar för mycket så att de dör helt och hållet, stackarna. Okej, men detta är ju inte konstigt än kaviar. Nej, egentligen inte. Sen har vi Twinkies och Pop-Tart. Det här tycker jag personligen är ganska äckligt. Alltså, jag har svårt att få in mig en hel Twinkie. Har du smakat det tidigare? Jag har ätit dem förut, ja. Tycker ni om dem? Ja, helt okej. Okay. Ja, jag hade föredragit den nu. Du är ju skit. Men, ja. Men de är ju smakar ju lite industri. Ja, det smakar kemikalier. Smakar det smakar så otroligt onyttigt. Ja, det kanske är sjukt att tycka att de är helt okej. Okay. Men jag känner ju en som käkar gristrynen till vardags. Sen har vi kiviak från Grönland. Man tar alltså en säl, man plockar ur inälvorna, sen fyller man med 500 sådana här småfåglar och låter det ruttna. Och sen efter ett antal månader så plockar man ut dem, sliter av huvudet på dem och dricker innehållet och äter fåglarna. Okay. Så kan man ju tycka att vi äter ju kräftor också, sliter av huvudet och suger i oss innehållet. Men om man vill göra det här själv så är det väldigt viktigt att man använder rätt typ av fåglar, de här alkekungarna. Det var en äldre herre som använde änderfåglar för att göra kiviak. Och han dog av det, för de blev giftiga när de fermenterade. Okay. Och sen på hans begravning så serverades samma kiviak och hans dotter dog av samma kiviak. Och 15 andra personer i samma by blev inlagda på sjukhus. Men, vad är det? Det är sälmage. Det är säl fyllt med fåglar. Okej, de gräper ur en säl, skickar in 500 fåglar. Precis, och sen syr de ihop det, täcker det med fett så att inte flugor kommer in och så begraver de det. För det hade varit hemskt med flugor i. Ja, det hade varit hemskt. Sen har vi Wall of Disgust. Här skriver folk alltså ner vad de själv tycker är äckligast. Både det som de har smakat här, men även det som de har smakat någon gång i livet. Okej, okay. Kan man se ett mönster? Ja, det är ett par stycken saker som är lite intressanta. Surströmming finns det ganska mycket av. Ja. Stinking Bishop dyker upp ganska ofta. Är det osten vi fick i början? Precis, den första osten vi smakade. Sen är koriander är någonting som är lite intressant. Otippat.
Nej, faktiskt inte. Det är faktiskt så här att vissa personer har en genetisk mutation som gör att man tycker att koriander smakar såpa. Just det. Så om man tycker det så kan man inte lära sig att tycka om det. Nej. Det är liksom genetiskt kodat att du kommer hata det för alltid. Det som ni aldrig kommer att tro, vet vad jag tycker är äckligast av allting? Något helt vanligt som jag aldrig äter. Twinkies. Helt vanligt i Sverige. Ja, nej. Gurka. Jag hatar gurka. Den som är så mild i smaken. Jag avskyr gurka. Alltså färsk gurka, inlagd gurka spelar ingen roll. Jag tycker det är fruktansvärt äckligt. Ja, okej. Det här är ju lite otippat. Det var ju mest otippade grejen tror jag varit med om här. Sen har vi en till ost. En ost till som vi nästan får plocka av lite. Den ska jag säga är otäckande. Varför? Den här är från Sardinien och de kan hoppa upp till 15 cm så man måste hålla för ögonen när man äter. Och sen så kan de faktiskt överleva i magsäcken. Så att man måste tugga ordentligt. Vad gör den då i magsäcken? Kan bara säga genom tarmarna. Så att den här är olaglig att köpa och sälja i hela EU. Man skär upp toppen på en pecorino. Och sen så kommer ostflugor och lägger ägg upp till 800 ägg. Och sen kläcks de äter sig genom osten, de bajsar ut osten som blir liksom mjukost. Och så äter man både deras avföring och de levande där. Okej, för det är det som det är grejen, jag tror att man planterar dem så att det skulle liksom hända någonting. Nej, men det sker naturligt. Okay. Ja, och den är otäck ska jag säga. Jag är glad att vi inte fick den. Nej, faktiskt. Den får vi inte bjuda på. Nej. Nej, det gör inget. Också en sak som kan verka lite vanligt, griskött. Men de här sprutorna, de symboliserar den stora mängden antibiotika som man ger i vissa länder. Sverige är ganska bra på det, men... Tyskland är hemska, va? Tyskland är sämre, men de som är värst i Europa är Cypern, Spanien och Italien. Så att grisar från de tre länderna har ungefär 100 gånger mer antibiotika än en norsk gris och 50 gånger mer än en svensk gris. Så Sverige ligger bra till, väldigt bra till internationellt, men det är fortfarande för mycket. Ja. Då tänker man också så här, ja men jag ska äta en sån här italiensk skinka. Precis, parmaskinka eller något sånt, iberico från Spanien. Men det är inte alla grisar. Alltså det är klart att det finns ekologiska gårdar där de tar hand om djuren och inte ger dem antibiotika. Men genomsnittsantibiotikasprutan är otroligt mycket mer. Nu har jag sett att otäckt den. Där borta. Ja. Det är en spann som ligger. Detta är ett autentiskt huvud då. Det här kokte jag igår. Det gjorde du igår? Ja, jag var i Helsingborg och gick på torget där och såg ett fint fårhuvud med skinn på där. Så att det kokte jag igår kväll. Alltså till salu eller låg det bara? Ja, till salu, precis. Ja. Det var inte så slumpmässigt. Men man kokade med gurkmeja, och alltså, inklusive fötterna då. Och det blir väldigt gott, framförallt kindköttet är gott. Och sen själva ögat och köttet bakom ögat är väldigt gott. Man äter ju hjärnan också. Ja, det är lika bra. Det är lika bra. Nu är det på gång liksom. Precis. Men den här tycker jag är rätt okej. Three penis liqueur. Det är alltså en alkohol med tre typer av djurpenisar. Det är sälpenis, rådjurspenis och kantonesisk svart hundpenis. Ja. Det smakar lite jägermeister fast lite mer stökig. Ah! Sheep eyeball juice. Det är alltså ett fåröga som man lägger i tomatjuice. Det ska vara bra mot när man är bakis. Det är lite konstigt. Ja, det är riktigt höga som ligger där i. Det här är faktiskt en glasreplika. Annars skulle vi få byta för ofta. Ja. Okay. Den ser... otäck ut. Men lite tjurpenis kanske du vill gosa med. Ja. Kallar du denna liten? Ja, det här är en tredjedel ungefär. Aha. Den kan bli upp till en meter långa. Hur känns han av den? Familjärt eller? Nej, kall och studsig. Please touch. Precis, absolut. Jo, men den får alla röra. Så att det man gör är att man... Jag hade inte haft hit liksom möhipper. Jo, det har vi många av faktiskt. Alltså, det hade vi nu i söndags hade vi en möhipper. Alltså, var det liksom... Det var väldigt populärt. Hon stod och höll i den ordentligt. Och härjade lite. Den sitter inte fast, utan nej, du kan lyfta den. Nej, den kan du lyfta. Det är inget... Det är inga fler att hålla den där. Nej, okej. Nej, men det är väl bra. Vi vet inte om han liksom ska utannonsera eller vad han ska göra. Eller bassonera ut då, men... Det ska ju öppnas en surströmmingsburk nu. Det ska bli kul att se de andra gästernas reaktion. Ja, det är det vi ska åt idag. Är vi på gång då, Damien? Ja, jag är inte så på gång i och för sig. Det är mest Andrea som är på gång. Ja. Öppnar ni centralen där, den här tunneln ner? Det är folk och äter här jämte. Jag vet inte om det är kanske taskigt liksom att öppna den. Men denna gången är inte vi som står för det. Nej.
Då ser vi då att folk de går. Matgästerna gick. Då. De flyr där bakom. Nu börjar doften... Det är ju lite påtagligt. Vinden är ju åt, i min rygg här. Ja, det känns bra. Men är trevlig den. Ja. So take a toothpick there. These are the whole fish. Ja, just det. These are not the fillets. Han luktar jätteäcklig. Nu börjar liksom doften sprida sig till sällskapet här. Ja, det hör man på reaktionerna. Come on, don't be shy. Go ahead and have a piece. Don't be shy. Now, if anyone feels like you have to vomit, please use the ticket, not the store, okay? Var det god eller? Jag har stängt av min nästa just nu. Min liksom, själ måste få en paus nu. Ja. För jag har liksom varit på helspänd inför de här smakerna i typ 3 timmar nu. Det är som att gått runt och fryst, du vet, så här. Man går runt och spänner sig lite så här. Man kommer vara trött sen när man slappnar av. Ja, verkligen. Det smakar ju as sakerna. Ja. Det kan jag verkligen, det kan jag liksom intyga. Jag kan verkligen rekommendera det här om du vill liksom chocka dina smaklökar. För det är smak som du aldrig någonsin har känt. Ja, tänk så här. Har du liksom gjort matlådor och du äter samma sak 5 dagar i rad. Ja. Du känner att jag skulle vara gott med ett bryt just nu. Ta liksom en tur hit. Ja. Ta den där lilla buffén som vi fick. Ja, ta det som lunch. Som en liten lunch kanske. Ja, då kommer inte komma tillbaka så här trött och uttråkad. Det kan jag lova. Och jag ska också även säga att det är ju ungefär en timme sedan vi fick den här stinky tofun. Ja. Jag har fått besök av den 5 gånger igen redan. Ja. Så vi får ju se då hur den här eftermiddagen blir egentligen. Det kanske blir några besök till. Det tror jag verkligen. Det här är saker som man kan köpa. Ja. Och ta med sig hem då om man tyckte att någonting var extra gott. Exakt. Så kan man ju liksom klippa till då. Kommer du köpa med dig något hem idag? Dela det ägget då. Är det? Det enda jag tar med mig hem idag är liksom de här tofurraparna. Ja, de kommer nog sitta i ett tag. De kommer att ha hemma en stund, tror jag. Det är en sån man bär med sig hem, liksom. Jag börjar med länge. Kan du bjuda dina vänner på också? Vi kan börja med att säga tusen tack för inbjudan och tack för att du fick smaka på alla dessa fantastiska rätter. Det var ett sant nöje att ha er här. Ja, det var roligt. Det var sjukt kul. Det var mest spännande, en av de mest spännande videorna vi har spelat in. Ja, det är det faktiskt. Verkligen. Det är så mycket mer. Man tror att det bara finns en handfull olika konstiga saker, typ surströmming och lite där tusenårigt ägg och att det finns några stycken. Det finns liksom en uppsjö där inne. Ja, och museumdelen tänker man. Man har gått på ett museum, ja, det är en glasmonter med lite liksom, någon grejer bara. Men här är det liksom, du kan lukta, du kan smaka, du kan titta. Det är många element som gör att det är väldigt trevligt här. Ja, det terroriserar alla sinnen som man säger. Precis, ja, men det har varit viktigt att man blandar in så många sinnen som möjligt. Du får känna på saker, lukta, du får se, du får smaka. Ja. Det är liksom mer av en upplevelse än ett passivt museum. Mm. Och det som händer är att de flesta läser alla texter och tillbringar väldigt mycket tid med att faktiskt fundera. Och vi har försökt lägga upp det så att det blir lite en känslomässig berg- och dalbana. Man blir arg över vissa saker, förfärad, man blir ledsen. Man skrattar åt vissa saker. Mm. Man blir förvånad över att varför är det här med? Och då minns man det mycket mer än om man bara har den intellektuella delen av att här är lite texter. Mm. Exakt. Ja, det är sant. Ni får gärna komma hit och besöka detta fantastiska museum. Ja, det gör det. Smaka lite, lukta lite och känna lite. Ja. Så, och kanske rapa lite då på eftermiddagen. Precis, så ni får ta med er lite hem. Inte bara i minnet utan även liksom i smaklökarna. Det hänger kvar. Det gör det verkligen. Så återigen tusen tack och kom gärna förbi hit så länkar vi lite grejer här i botten också. Tack. Tack. Hej.